Nej, det känns bra. Jag har satt oss i en bra position och det är 3 nya poäng på spel imorgon, så att de är jätteviktiga och vi ser med tillförsikt fram emot den matchen. Men vad tänker du så här långt? Nu har vi spelat 7 matcher och vunnit 6. Var det efter förväntan eller har det varit svårare eller lättare än du trodde? Det har absolut inte varit lätt och vi vet att vi är bra, men vi hade väl inte riktigt kunnat drömma om den här situationen, att vi skulle ha så här mycket poäng efter så många matcher. Men vi har ju satt upp ett mål i laget internt och vi är inte där riktigt än, utan vi måste ha fler poäng och börja kolla på vad vi har gjort tidigare under kvalserien. Då tror jag man är illa ute och sådär. Så att det gäller bara att fokusera på nästa match, och imorgon är det Borlänge som gäller. Men vad trodde du inför då? Inför kvalserien? Nej, vi trodde ingenting. Vi tog bara en match i taget hela tiden och vi vet än idag inte var det slutar, och det är helt irrelevant vad vi trodde och sådär. Så att, det är bara en match i taget som gäller. Vad är det som har gjort så, vad är det som har gjort att det har gått så bra då? Förutom att ni tar en match i taget? Nej, men vi har viljan att vinna. Alltså, alla har verkligen slitit på isen och alla har verkligen vilja att bli bättre och alla vilja göra mer mål än motståndarna. Och största anledningen tycker jag det är försvarsspel, att vi har fått ordning på det liksom, att vi har verkligen hittat rätt i positionerna nu, och det tycker jag känns skitkul. När ni spelade i Hockeyettan och i Allettan så kändes ni ofta väldigt överlägsna, men så blev det ändå playoffspel eftersom Västervik tog den här direktplatsen. Det här playoffspelet, har det varit bra för er till och med? Absolut, inget snack om den saken. Vi fick möta 2 riktigt bra lag i Piteå och Kristianstad, där vi verkligen fick pusha oss själva till att prestera max i 3 matcher, och det har varit jättenyttigt för oss än så länge, och det är nog direkt avgörande att vi ligger där vi ligger idag, tror jag. Det var ju många som trodde att den var lite illa ute efter att ni hade ju stora förluster de första matcherna där. Men vad var det som gjorde att ni reste er sen då? Nej, men det är ju moralen i laget som alltså, det är för många vinnarskallar i laget liksom för att vi ska vika ner oss liksom. Alla hatar att förlora, och moralen och viljan, det är liksom, ja, det är alldeles fantastiskt i laget än så länge, och nu har vi verkligen en jättestor möjlighet att ta 3 poäng imorgon och sätta oss i ett ännu bättre läge, och det är det vi måste fokusera på nu. Kan du inte beskriva hur det har sett ut i omklädningsrummet efter en sån där förlust som sveder igen? Men vad som sen hände där och sen gjorde att det vände? Nej, men alltså det, man förlorar, man vinner i hockey, och det går upp och ner, och man är i form och man är ur form, men efter varje förlust som vi har haft på i år, så har vi liksom, det är liksom ingen som har gått och gömt sig bakom några dörrar och hållit sig för sig själv, utan vi har kollat varandra i ögonen och frågat vad fan vi håller på med liksom, och tala om för varandra att vi kan så mycket bättre än det här, och den inre drivkraften som vi har i laget, det är den som har gjort att vi har liksom vänt på det, utan vi börjar inte gå åt varsitt håll, utan vi går gemensamt liksom, och det tycker jag är nyckeln, och det är väl det som har varit största anledningen till att vi har lyckats vända ganska kniviga situationer i matcherna. Det låter som det har varit ganska högljudda men också öppna diskussioner då, i laget. Ja, men absolut, det har det varit, och det ska det vara också. Och vi är inte alltid överens, och det ska man inte vara heller, för när man alltid är överens, då blir det ingen utveckling överhuvudtaget, utan det gäller att man luftar sina åsikter och har högt i tak och sådär, och ställer höga krav på varandra, och det tycker jag att vi gör. Så att det är bra än så länge, tycker jag. Det där kan ju låta självklart, men det har man ju hört i lag när det går åt andra hållet, att det ibland har varit svårt att kunna ha den här raka, öppna kommunikationen. Vad är det just det här gänget killar som passar så bra ihop, eller har ni byggt upp någonting längs vägen här som gör att ni kan vara lite hårda mot varandra? Nej, men det är ledarskap i Mats och Martin och från oss kaptenen liksom, att det är väldigt tydligt med vad vi har för kravbilder på varandra, och det är det som har gjort att vi har högt i tak liksom. Har man inte ledarskapet, så då är det lätt att
men det tycker jag att jag har än så länge. Och väldigt kompetens på tränarposterna, och det var utnyttjade. Han kan vara lite krävande, Mats, jag förstått. Både gott och ont. Hur har ni tagit emot er då, spelarna, tycker du? Uppenbarligen så verkar det ha funkat bra, men jag vet att i en del lag har man svårt för det. I andra lag har man jättelätt för det och liksom kunna ta till sig det. Ja. Nej, men det gäller ju att du har en inre drivkraft och att du vill bli bättre. För att det är ju grunden i Mats tänk. Liksom. Han vill ju göra varje hockeyspelare bättre. Och det var det första han frågade mig i somras, och förmodligen alla andra i laget också. Att vill du bli bättre så ska du komma hit. Och vill man inte det, liksom att du är ganska nöjd med tillvaron, då kan jag tänka mig att det är inget roligt att Mats som tränare. Men då ska du heller inte hålla på med elithockey, tycker jag. Och har du den drivkraften så är Mats helt rätt person att leda din utveckling och ge dig möjligheterna, för att han ger dig alla möjligheter att bli bättre också. Det var kul att sett många spelare i laget verkligen ha utnyttjat det och blivit bättre också. Ge en exempel, vilka är det då? Nej, men det kan vi ta efter säsongen eller så liksom. Men hur har du sett dem bli bättre då? Rent tekniskt eller mer så mentalt eller? Både fysiskt och psykiskt. Alltså man ser ju vissa spelare att de är mycket bättre tränare än vad de har varit tidigare. Och sen på plan så ser man ju vissa spelare verkligen har liksom tagit åt sig och lyssnat på vissa detaljer som han pratar om i spelet och som är direkt avgörande i många situationer i matcherna. Och det, så han har verkligen utvecklat många spelare, och det är kul att se. Och du själv har ju gjort, om jag räknar rätt nu, så är det totalt 29 mål över hela säsongen. Mm, ja, kul. Det är samma där. Mats har gett mig enormt mycket förtroende och han är på mig ganska ofta om grejer i spel liksom, som jag kan göra bättre. Och det känns som att han har en trovärdighet när han pratar och liksom berättar saker. Och det gäller att lyssna och verkligen tänka på, då har det blivit bra också. Och det är lika där, jag är i jättebra fysisk form, bättre än vad någonsin har varit, tror jag. Och det har jag ju både det fysiska teamet och Mats att tacka för. Och ja, mål hit eller mål dit, det är ju som det är. Men när man är i bra form och tar bra beslut där ute, så då är det kul att spela. Men kollar man, alltså det är 29 mål som nu kanske man inte kan jämföra eftersom det är massa olika serier hit och dit. Men så många mål har du aldrig gjort förut. Nej. Som mest här hittar jag 24, men då var det ju superelit. Ja. Så du har ju verkligen lyft. I alla fall både när det gäller mål och poäng. Jag tror 41 poäng gjorde du, är du uppe i nu då. Mm. Och så många poäng har du väl inte heller gjort förut i karriären, tror jag. Nej, men det kan man ju väga mot om man spelar någonstans, ja, också. Och ligor och allt sånt där. Topplag och bottenlag och sådär. Så att poängen är där. Gör man ett bra jobb så rullar de in. Och ibland kan man göra ett bra jobb och de inte rullar in. Så att det där är ingenting man ska väga någon större vikt, tycker jag. Men det låter i alla fall som du har fått en nytändning. Nej, jag har alltid tyckt att det har varit kul med hockey. Så det handlar inte om det. Utan jag trivs på alla flesta ställen jag spelar hockey. Men det är en liten annan kultur här. Och det är lite hårdare träning. Och det är lite större krav. Så där, det har växt. Jag har växt av det. Och jag känner mig gladare och piggare liksom så i vardagen också. Så, nej, det var kul. Det är roligt också. Det är många som kanske inte hade så här jättekoll på det eftersom du har spelat i Frankrike och Norge ett tag. Men nu vet alla vem Johan Skinner är, eller hur? Nej, i alla fall det i Södertälje och i Hockeyettan. Och kanske även i Hockeyettan. Ja, det är möjligt att folk har lite bättre koll på mig som hockeyspelare idag än för ett år sedan. Men det,
det har ju sina förklaringar att jag spelat ganska långt bort därifrån och under ganska många år också. Så att, nej, det är ingenting jag tänker på så, utan det gäller att ha kul och trivas med sitt jobb, och det gör jag idag i alla fall. Jag tänker också på att du blev lite kultfigur i Södertälje. Du har ju till och med fått en sång uppkallad efter dig. Det är ju ingen nyhet, det vet ju folk redan. Men det är ju inte alla som får det. Nej, det var jättekul. Alltså, jag tackar ödmjuka så att de gjorde en låt om mig. Och det är bara kul. Liksom. Det är kul att de gör låt om någon i lag. Liksom, att vi får publicitet och vi får engagemang. Liksom, att de kanske har bidragit till lite fler besökare och liksom sådana grejer, och det är bara kul liksom att bli ett uppsving i SSK, för att som jag förstått det har varit ganska negativt under något år, och då behövs det lite positiv atmosfär och liksom sådana grejer, så att uppsving för SSK är bara positivt. Ja, alltså jag som har följt SSK ganska många år nu måste ju säga att tongångarna från fansen, nu har ju gått bra för er, och då är ju klart att du är alla gladare. Men det man ser, man ser många sådana kommentarer som att få tillbaka tron på laget, på hockeyn, på klubben. Det är roligt igen, inte bara för att ni vinner utan för att det verkar vara liksom ett go, en framåtande som inte har funnits för jättelänge. Det måste ni känna av i laget. Absolut, det vill jag passa på att säga liksom, att fansen har en enorm stor påverkan på laget, större än vad de tror, och är de positiva och liksom stöttar oss, då ger det enormt mycket, och det är lika tvärtom också, om de inte alls är nöjda liksom, då känner vi av det, och då blir det liksom negativ känsla liksom. Så där är det liksom en liten passning liksom, att stötta oss även när vi inte förtjänar det, för då behöver vi det liksom, och det har de verkligen gjort i år, och det är jättekul att se liksom, att vi är i det här tillsammans liksom. det är inte fansen och inte spelarna, utan det är SSK liksom. det är vi tillsammans som ska göra det, och jag tror att de har en skylt där det står liksom, tillsammans är vi starka, och det kunde inte vara mer sant liksom, utan vi måste verkligen göra det här tillsammans, och vi måste stötta dem i motgångarna, och de måste stötta oss i motgångarna liksom. I medgång så är alla pigga och glada liksom, men den här börjar gå lite emot, som vi har varit starka i år, och det har varit jättekul att se faktiskt. Och nu kan ni ju faktiskt, nu är det här med att räkna, jag tycker att det är knöligt att räkna tabeller, men ni har ju 16 poäng och Västervik 15, och Sundsvall då, som är det tredje laget som kan hota. Det är ju ingen annan som kan hota er matematiskt, tror jag. Har ju då 11 poäng. Men skulle ni vinna imorgon mot Borlänge, då går ju ni upp på 19. Och skulle Sundsvall förlora imorgon mot, ska vi se, de är till Troja borta. Då kommer det i sådana fall skilja 8 poäng, eller hur? 8 poäng med 6 poäng kvar att spela. Så då är ni ju klara. Precis. Eller hur? Hur känns det, den känslan där, att ni kan bli klara redan imorgon eventuellt då, om allting går er i händerna? Nej, det är ingenting som vi funderar på så, utan vi vet om det, men börjar man tänka med barnen och då är man illa ute liksom, och vi möter Borlänge imorgon som flera lag har haft problem med, och jag har ju sagt hela tiden att det kommer avgöras i sista omgången, så att det är ju, man behöver inte fundera på det där, utan det är förbjudet. Men känner du helt ärligt så fortfarande? Alltså jag tror ju att vi har en bra chans liksom, men jag börjar verkligen inte tänka sådana banor, utan förlorar vi imorgon då ser det knapert ut, och vinner vi så ser det bra ut, och så där kan man hålla på och vända och vrida liksom hela dagarna, men det, i slutändan så handlar det liksom bara om 3 poäng liksom, och göra en bra prestation, för att de är så otroligt viktiga poängen nu i varje match. Man har inte råd att spekulera bort något poäng här och där liksom, utan det är bara fullt fokus på nästa match hela tiden. Jag avbröt ju också nu. Jag tror du sa någonting om att det är förbjudet att tänka så. Ja, nej, men man får inte sväva iväg i tankarna, utan du måste vara här i nuet, annars kan du inte prestera på topp.
tror du att det finns någon risk att någon annan i laget som sitter med lite så här firar tankar i huvudet redan innan nästa match imorgon? Nej, det tror jag inte. Du är helt säker på det? Nej, det är helt säker på att ingen har de tankarna, utan alla kommer att fokusera på matchen. Ni vann ju stort mot Borlänge i första matchen. Då kan man ju tänka att det borde ni göra igen då. 7-2 vann ni med, eller hur? Ja, vi vann första matchen mot Västervik och så förlorade vi med 6-0. Så här är det, att det är hockey, utan det vet vi om. Det går fram och tillbaka. Liksom. Det är ingen av gamla meriter och gamla matcher spelar absolut ingen roll nu. Liksom. Så att, nej, det är bara att ladda om och sikta på 3 poäng imorgon.